coolt! Vi kan alltså göra så att andra gäster inte ser in. Och sen kan vi dim the lights. Åh, så vi släcker lampan. Här kollar jag en egen bar här. Alltså med... Ta första personen. Det finns whisky och det finns sugar och lite drinkar, tequila och lite vin och sånt. Gottigheter. Tjena, tjena! Och hjärtligt välkomna till GTA 5! En ny video. Hej med mig, fruktsallad. Idag... Så är jag återigen själv. Sista videon förmodligen gör jag själv. För Johan är tillbaka nu på semester när jag spelar in det här. Men jag hade ändå tänkt göra den här videon själv. Det jag ska göra idag är att det har kommit en ny uppdatering till GTA 5. Som handlar om nattklubbar. Att man kan köpa nattklubbar och man kan driva en egen nattklubb helt enkelt. Och dricka drinkar och festa runt hela dygnet runt. Och jag ska köpa en nattklubb idag. Jag har inget sånt här sedan innan. Jag har inget clubhouse, ingen bunker, ingen hangar. Inga facility. Jag hade tänkt köpa facility, försvann nu för att rean gäller inte längre. Så nu ska jag köpa nightclub istället. Och jag ska köpa den längst ner här i hamnen. Som är Illusion Island Nightclub. Och den kostar 1 080 000. Och som ni ser så har jag 1 090 000. Så jag kommer 10 000 spänn kvar. Så vi trycker här. Och här ser vi då att vi får välja en stil på vår nattklubb. Så det finns... det kostar 225 000 extra. Jag vet inte, kan man köpa detta i efterhand? Det är ju frågan. En jävligt bra fråga faktiskt. Se här, light rig kan jag... Jäklar vad det finns grejer att köpa alltså. Jäklar alltså. Annars är det vanligt. Jag kommer köra nattklubbens namnet. Okej, okay. Det kostar 33 000 extra. Jag kommer köpa Omega här, det blir skitcool. Storage, add up to extra floors. Jävlar vad det kostar extra, 1 000 000 extra. Jävlar, nej vi ska bara ha... Vi ska ha en här, men varför vill den inte skifta nu då? Så, där. Och så kan man få extra floor till garage och så vidare. Det ska vi inte ha. Vi ska bara ha ett dansare, kan anställa dansare. Åh herregud, jag kan välja fucking stil och allting. Herregud, vad det finns grejer att göra här. Och sen finns det dry ice. Ah, det är liksom så att det blir lite så rökigt. Men jag kommer inte att lägga till något, jag kan köpa den helt clean. Så nu kör vi 1 080 000. Ah, då var det köpt. Nu har jag 13 000 kvar. Så att det där satt jävligt hårt inne. Och vi fick en ny kontakt, Tony här, som är ny också i spelet nu. Så vi ska börja köra helt enkelt mot vår nya nattklubb. Okej, så jag har precis kommit ur min lägenhet och då händer det här. Jag får två sms för det första. Det första är från Tony som skriver: "Great choice, the venue could really be special. Come by whenever you can." Det ska vi. Men sen skrev han direkt efter här: "Bad news, well not bad news, annoying news, yes annoying news, this idiot has come by." Så det finns en idiot nere på min nattklubb. Vem det nu är, det blir ju väldigt spännande att se vem det är. Så där, då har jag börjat närma mig nattklubben här längst ut i hamnen. Och det här ska bli jävligt spännande att se. Jag har garage här också, här har vi nattklubben. Det här ska bli kul att se. Kan vi få en liten cutscene här, då får jag vara lite tyst så ni hör vad de säger. Det ska vi se här. Vad som händer. Spännande! Tum upp nu förresten, för jag spenderade 1 000 000 precis. Nu ska jag vara tyst. Det där är då Tony, som ni såg innan. Tony, please, nothing. We have a new landlord.
back to what we do best. Playing loud music, encouraging awful behavior, dancing until dawn, and having personal crises like good, God-fearing idiots. Jag håller med honom. Please, I'm desperate. Listen, I love narcissism. Han är väldigt lik, om ni vet, Jeff Goldblum i Jurassic Park. Doktorn i första Jurassic Park-filmen. Han är väldigt lik. Fin kavaj han har. Väldigt hård den här chefen. I was the 1990s and I'm back. Get me a DJ. Tony, I'm the DJ. I'm the DJ. You're not a fucking DJ. You're a dick. Tony, I got you a bunch of stuff. Han är väldigt hård den här Tony. Och så står jag där. DJ. I've been high since 2010. What do these kids need nowadays? I'm having a breakdown. I'm too old. Me too. Så vi behöver en DJ alltså, okej. Någon som spelar musik. Åh, kramkalas. Couple goals. Hashtaggen är i kommentarerna. Kärlek. Okej, okay. Öppnar väldigt snart alltså. Han ska visa mig runt här. Tack så mycket. Tar vi hissen här? Ooh! Ett lager. Trevligt, trevligt. Han vet allt. Ooh! Lite lager kommer vi få där, en kontor. Apple-data där med lite personal. Trevligt, trevligt. Ja, trevligt. Ja, väldigt namn. Omega kommer i min klubb alltså heta. Och vem är det här nu då? Så som en avdankad gammal artist. Oj, lite så flummig. Jag gillar Tony där i kavajen, han är skön. Oj, han sniffar. Så här är själva dansgolvet då. Okej, vi måste ha någon europeisk för denna klubben ska funka. Jag är ju europeisk, men to open this dump, bring in a good crowd. Solomon. Oj. It's the proper shit. Great music, great crowd and no cheese. Han är ju själv brittisk, har ju på hans dialekt, så han är också från Europa, han är vit skjorta här. I'll stay here and oversee the improvements. You get us a staff and a sound system. Do you know a ritual sacrifice festival out in the desert? Gotta borrow something. Så ett ljudsystem och lite dansare. Saknas det. Det är lite stökigt där. Där var kattinen över. Då ska vi se vad som händer. Access the computer. Oj, vad alla läftar här. Oj. Det var kanske så att spelet kraschar nu. För att det kanske är någon bugg. Vi tar en liten paus. Sådär, det frös till lite där för att det var tvungen att ladda in. Vi har fått två nya kontakter här i vår telefon. Se vad de hette. De hette Laszlov och English Dale. Det är jävligt trevligt. Så att det stod att vi skulle gå till datan. Men jag fick kolla runt lite här i vår nattklubb.
Så här kommer då DJ:n stå helt enkelt och spela lite musik. Och sen kommer här folket stå och dansa lite och dansa lite så. Sen ska vi se, vi kan gå upp. Var finns en trappa? Här finns trappa upp. Vi går upp här. Här står någon byggarbetare så att som. Och här har vi The Man, Tony. Och här kommer då... Hej, hej. Och här kommer då baren vara förmodligen. Där man kan beställa drinkar och dricka lite läsk och saft och sånt. Och här har vi han där, idioten som man snackade om innan. Här kan man nog sitta och dricka lite. Jag tycker det här är så coolt. Och här har vi VIP. VIP. Jag får gå in i VIPen. Det är nog här... Ja, nu får vi... Aha. Det här, okej. Det här är vårt kontor alltså. Så det här är liksom mitt privata område som chef här då för den här nattklubben. Tony has already work also begun at the warehouse and the garage. Okej, så det finns en hiss ner alltså till en källare där vi har ett garage och en förråd. Och där har vi min jobbdata där jag ska styra nattklubben ifrån då. Mm, trevligt. Trevligt, trevligt. Omega heter min klubb. Vi går in här då. I glasdörren. Hoho! Vilket kontor, mina damer och herrar. Jäklar, alltså. Se vad det var här för. Är det kan få temperatur? Activate private glass. Vad gör den här? Åh, vad coolt! Vi kan alltså göra så att andra gäster inte ser in. Och sen kan vi dim the lights. Åh, så vi släcker lampan. Ah, fan vad coolt att den funktionen finns. Jävla coolt. Och här då kan man nog se ut. Ja, precis. Här kan vi se över nattklubben och dansgolvet. Här kollar jag en egen bar här. Alltså med... Ta första personen. Det finns whisky och det finns suger och lite drinkar. Tequila och lite vin och sånt. Gottigheter. Här har jag en säng. Ja, jag kan sova här. Jag ska fan börja bo här alltså. Och här har vi ett hål. Hej, hej. Och titta, en garderob där, ja. Effektivt. Sen ska vi se. Här var... Här kommer jag nog ner till garaget, tror jag. Så där kommer inte garaget. Det var två dörrar in här, ja. Så det är samma. Där är vi hissen. Innan vi åker ner så ska vi logga in på vår data här. Så där står register. Register I VIP CEO eller MC president. To access nightclub management. Så vi måste alltså komma... Vi måste gå med ett CEO för att vi ska kunna styra den här datan. Så det ska jag faktiskt fixa till nästa video jag och Johan gör. Så här har vi vanliga datan. Så det här kommer vi göra i nästa video. Då jag kommer register VIP, CEO och MC President to access. Så vi kan styra våra nattklubbar. Så det blir nästa del. Sen ska vi se här. Här var garaget ut då. Så att det kommer bli en del två kan man säga på denna videon också. Så att håll ut. Och sen här, basement level 1. Vi kan åka ner. Så man, det då man kan köpa till är för mycket pengar kan man. Jag kommer nog lägga mycket pengar på den här nattklubben tror jag. För jag tycker att det är fett coolt. Så det kommer nog från GTA i alla fall kommer det komma mycket video om nattklubbar. Det kommer nog bli jävligt coolt faktiskt. Så vi åker ner i vår källare här. Till nivå 1. I basement, om det kan ladda. Det är första gången det laddar här. Vi väntar en stund. Då har vi kommit ner en våning här efter den långsamma hissen. Och här nere finns en data. Precis då så måste vi bli VIP CEO eller MC President to access nightclub. Och här nere har vi då ganska stort utrymme ändå. Vi har B1, dock B1. Och här ser ni då att vi har vårt garage här. Vi har en van. Ingick den kanske i... den ingick nog nu när vi köpte nightclubben. Oj, vänta, det var... Se vad som dök upp där förut då. Access the vehicle workshop. Ah, så vi kan nog pimpa den här. Ja, titta, vi kan pimpa vår egna... vad heter det? Bil här. Ja, ah, shit, vad coolt. Det här ska vi också göra i nästa video. Fy fan, vad coolt. Vi sticker ut bilen här. Så eget garage får jag också nu. Och här borta har vi lite verktyg och sånt. Där kan man sitta och pilla och lite göra lite vad man känner för. Så här är ganska stort utrymme. Och som ni ser, value. Jag kan alltså stocka grejer här. Jag kan fixa stock som man lägger. Ska vi se. Här nere då. Här har vi förråd. Massa hyllor. Där man kan lägga olika grejer. Och sen då så har jag här. Vad är det här in va?
Här inne, ja, så har jag massa datorer där personal kommer sitta och jobba en hel del. Så att det här var nog också B1. Så jag tror det är nice att man ändå har en liten källare som man kan åka ner från sin nattklubb. Så att vi tar och åker upp till vår kära nattklubb igen. Cool hiss förresten. Jävligt cool hiss. Då har vi kommit upp igen från den långsamma hissen. Och ja, det här var i alla fall den första videon om nattklubbslivet i GTA. Köpt en nattklubb nu, börjat fixa lite. Så nästa steg för mig personligen, som ni inte nu kommer så, är att gå med i ett CEO och lite sånt. Det kan visserligen ta ett tag, så nästa del kan få komma ut lite senare. Men då ska jag även i alla fall pimpa min van som jag även fick där nere i källaren. Och så ska vi nu göra lite andra grejer här i min nya spelare nattklubb. Men om ni gillade denna videon och att jag faktiskt spenderade 1 080 000 på att köpa en nattklubb, så får ni jättegärna tumma upp videon. Glöm inte heller, glöm inte heller att glöm inte heller att prenumerera för att se mer GTA-videos om nattklubbslivet. Dela gärna videon om ni tyckte den var så rolig. Så ses vi i nästa video, eller i nästa GTA-video, och då ska vi leva nattklubbslivet vidare, så heter det. Vad äckliga flugor som flög. Eller så är det jag som inte har duschat på ett tag. I alla fall, ha det bra. Vi ses. Hej då.